från ett barnhem i Colombia till att bli svensk-samisk renskötare och jojkare. Jon-Henrik Fjällgren har gjort en lång livsresa. Nu berättar Melodifestivalartisten för Aftonbladet att han vill göra en film om sin uppväxt. En tid som präglades av mobbning och självmordstankar. Fjällgren slog igenom i TV4 s Talang 2014 med en jojk skriven till en avliden vän. Och Han har tidigare berättat att flera vänner gått bort genom åren. Nu vill John-Henrik dela sin historia för att stötta andra som mår dåligt. Till Aftonbladet säger sångaren att han länge haft idén om en film men att han först måste vara psykiskt förberedd.